Samuel Klippfalk, du vill att värnskatten ska avskaffas. Varför är det en viktig fråga? Det är ju så att värnskatten är en skadlig skatt för Sverige. Värnskatten i korthet är den sista 5%. Alla som tjänar ungefär mer än 35 000 i månaden betalar 20% av det i statlig skatt. Och för de som tjänar ytterligare mer, någonstans över 53 000, betalar ytterligare 5% av en löneökning i skatt. Så att det betyder att om man får en löneökning på 1 000 kronor så betalar du 600 utav det i skatt. Och jag tycker det är orimligt att man inte får behålla åtminstone hälften. Varför är det här en viktig fråga för just Kristdemokraterna? Nej, men alltså genom att avskaffa värnskatten så finns det större möjligheter att ha pengar för de saker som man själv gör i familjen. Det finns ett större utrymme i människors ekonomi och en egen frihet och en egen makt i vardagen. Så att jag tror att det är en viktig fråga av det skälet. Ett annat stort skäl är väl att det är en straffskatt på högre utbildning. Det lönar sig inte i samma utsträckning att utbilda sig. Och det är också en straffskatt på flit och företagsamhet. Folk som har kanske belånat sitt hus och byggt upp en företagsverksamhet som går bra kommer inte att få behålla så mycket av de medlen.